Ska vi gå vidare? Ja. Har du en kommunal fråga till då, eller? Nej. Men nu är det inte kommunal. För det här är Selma, 6 år. Som fortfarande inte får någon assistans med sin sondmatning. Hon har fått en respit på grund av att ni har stoppat 2-årsomprövningarna. Men när de återupptas så blir hon av med sin assistans. Var god vänd. Ja. Försäkringskassan har ju tolkat Högsta förvaltningsdomstolens dom så att man bara beviljar start och stopp av sondmatningen trots att det står i domen att hela tiden ska inräknas. Låt mig gissa, du satte kaffet i vrångstrupen när du läste om detta. Ska jag kommentera eller ska jag fortsätta? Kommentera. Nu kommenterar jag. Men dels tycker jag det är viktigt att säga att Selma ju har assistans. Jag tycker ändå att det är... Du hade ju med det, Bengt. Jag tycker det är viktigt att säga det, att hon har assistans. Jag ska inte säga att jag satte kaffet i vrångstrupen. Däremot så blev jag väldigt lättad när den första domen kom. Yeah. Precis som många andra som sa att sondmatning skulle vara en del. Det är jättesvårt för en minister alltid att sitta med enskilda fall. Även om Selma har blivit också en symbol, ska jag säga. Hon är både Selma 6 år, men hon är också en symbol mycket, och det är det som jag förstår att det är det du försöker beskriva här. Men för mig visar ju detta bara hur viktigt det är att vi kan tydliggöra hela LSS-lagstiftningen. Ja. Att vi inte fortsätter med domar som ska tolkas utan att vi faktiskt lyckas tydliggöra. Och inte bara att jag gör det, utan att tillräckligt många, jag hoppas många partier i riksdagen är beredda att sätta sig ner och faktiskt komma fram till hur lagen kan tydliggöras. För det är ju så vi som politiker förändrar. Tror du att det går? Ja, det måste gå. Och det, jag tror det. Jag tror att det mesta är möjligt, men jag tror inte att det blir enkelt. Och det hoppas jag att många partier förstår, att vi behöver sätta oss och verkligen slå våra kloka huvuden ihop. Varför är det svårt? Men jag tror att det är svårt därför att det finns många olika, eller det kanske inte blir så svårt. Låt oss hoppas det. Och Selma är bara ett exempel på den snuttifiering och fragmentisering som många har drabbats av i Försäkringskassans behovsbedömningar. Är denna utveckling acceptabel? Försäkringskassans, hur de jobbar, det är lite svårt för mig att kommentera det. Men jag tycker inte om att vara politiker och se på när domstolar fattar beslut som omsätts i att förändra människors verklighet. Jag är ju van som politiker vid att människor ställer sig, vad lång tid det tar när ni ska ändra någonting. För det ska ta tid att ändra lagstiftning som påverkar människors liv. Då ska jag och alla andra verkligen fundera. Vi ska fråga alla organisationer, remissinstanser, myndigheter. Vad händer om vi gör så här? Eller ska vi göra så här? Och sen har vi debatt och diskussion och sen ska vi komma fram till okej, den här konsekvensen är vi beredda att ta, eller så där får det inte bli, nu får vi rätta till. Därför tar det tid att ändra lagstiftning, men det här tar inte tid och det är jag väldigt kritisk mot.